De fyra räknesätten. Jag tänkte vi skulle repetera lite matteord. Vi börjar med addition och subtraktion. Om vi har 4 plus 3 är lika med 7. Då säger man att talen här, 4 och 3, de kallas term. Vi skriver term plus term. Och svaret i en addition, den kallas summa. Så varje sån här, varje tal kallas alltså term. Och svaret i en addition kallas summa. Då tar vi en subtraktion. Vi tar 7 minus 4. Och det blir lika med 3. Och varje tal i en subtraktion kallas också för term. Jag skriver term minus term. Ursäkta, det blev lite fel här med färgen. Term. Och svaret i en subtraktion kallas för differens. Differens. Differens är också ett annat ord för skillnad. Så talen i en subtraktion, alltså när man jobbar med minus, kallar man för term. Precis som i en addition. Svaret i en subtraktion kallas differens. Du har nytta av att använda sambanden mellan räknesätten, till exempel vid talfamiljer. Om jag har 4 plus 3, då blir det lika med 7. Om jag skulle ha 3 plus 4, så blir summan också 7. Vid en addition, om jag vänder på termerna, 4 och 3 här, så blir alltså summan samma. Om jag har minus, 7 minus 4, då blir differensen 3. Om jag har 7 minus 3, så blir differensen 4. Här har vi alltså talen 7, 4 och 3. 7 minus 4 blir 3. Byter jag plats på 3:an och 4:an, så har vi 7 minus 3 och då har vi 4:an här. Så man kan säga att det hör ihop här, de här talfamiljerna. Du kan ha nytta av detta när du ska kontrollera en uträkning, som till exempel om vi har 42 minus 18 lika med 24. Om man nu vet att plus och minus hör ihop, så kan vi kontrollräkna det här genom att skriva differensen som var 24. Och så adderar vi det med 18. Och då ska det bli 42. 4 plus 8 är 12. 20 plus 10 är 30. Då får vi 42. Här har vi alltså nytta av att veta att plus och minus hör ihop. Vi tog alltså svaret
i subtraktionen. Och så adderade vi det med andra termen här. Och då ska det bli 42 som vi hade som första term här. Multiplikation och division. Om vi har 3 gånger 4 är lika mycket som 12. Då kallar man talen i en multiplikation för faktor. Faktor. Multiplicerat med faktor. Lika med. Och svaret i en multiplikation kallas för produkt. Faktor gånger faktor ger produkt. Då ska vi se om vi tar 12 och så dividerar vi med 3. Blir lika med 4. Och här så säger man att den övre talet kallas för täljare. Täljare delat med nämnare. Och svaret i en division kallas för kvot. Även här har man nytta av att kunna använda sambanden. Till exempel vid talfamiljer som 3 gånger 4 är lika med 12. Om jag vänder på faktorerna så det blir 4 gånger 3. Så blir det också 12. Om jag tar 12 och dividerar med 3. Så blir kvoten 4. Om jag har 12 i täljaren och 4 i nämnaren. Ja, då blir kvoten 3. Här ser man att 3 gånger 4 blir 12. 4 gånger 3 blir 12. Och du kan vända på faktorerna i en multiplikation och produkten blir samma. Du kan också kontrollräkna en uträkning som till exempel får byta till penna här. 4 gånger 12 är lika med 48. Om jag har räknat rätt här nu så ska jag kunna ta 48 och dividera med 4. Och då ska kvoten bli 12 om det stämmer. Det gör det i det här fallet. Jag kan också kolla med 48 och dividera med 12. Då ska kvoten bli 4. Så ni ser att gånger och division hör också ihop. 4 gånger 12 är 48. 12 gånger 4 är 48.